Jo, tjenere, tjenere, det her er Winner Winner Chicken Dinner og hans gjengkarven. Hei, jeg hittet! Jeg kommer, David! Jeg er på under, for jeg ser ikke noen av dem vid broen som du sa at de var. Hoppa på! Nei! Man dödar varandra så enkelt i det här spelet. Faktiskt. Ja, speciellt när du skjuter mig i huvudet. Ja, det är bröstet faktiskt. Ja, det gjorde ont som fan ändå. Det förstår jag, det är 7.62 som går mot dig. Oj, jävlar. Någon sköt en krypande person. Va? Ja, borde vi inte stanna och överleva? Nej. Aj. Men idiot! Den måste slå bort en cent med handen. Slå du mig? Ja! Men ska du inte ha ditt liv? Vi var vid hus. Nej, snö! Här har jag inte varit dock. Eller? Jo, det här vi har klippt. Ja. Gamla klipps, men fortfarande klipps. Jag kommer att hjälp mig! Jag simmar, David! Hjälp! Jag tog sig på riktigt! Vi har inte ens... Det är första droppet! Jag tappar fallskärmen precis vid öppningen av grottan. Vad fan tror du? Åh nej. Snabbt så in i Mohammeds namn. Ja. Ditt fel. Ljus. Sen där, man kan ta sig upp här. Ja. Oj! Wow! Den här måste vi testa, David. Wow! Helvete. Jävlar. Nej! Vill ta en... Nej! Tjänare. Vad fan, David? Jag har inte lärt mig hur man skjuter det där spelet. Ja, men du ska inte spraya. Nej, jag hade ju inte spåspray. Bara på nära håll. Testa och skjut lite här runt om nu när det inte är folk. Nej! Nej, David! Det är en björn. Två björnar bakom dig. Sådär! Nej, jag hjälp mig! Hjälp mig! Båda! Hjälp dig, två björnar! Hjälp mig! En misshandel, vad fan! Ta dem, David! Vad fan, hjälp mig då! Kolla! Jävla björn, jävlar! Det är någon precis här i den här hittan. Det är det jag precis sa. Det var väl här som vi spelade in... Eller fick... Woods. Han har hagelbössa där inne! Hjälp mig! Öppna inte dörren! Var då? Precis där inne! Han är låg. Ja, jag dör inte nu, snälla. Fan, gör du? Knocka den. En till bakom trädet. Jo, det vet jag. Var titta, han skjuter folk. Men den springer där, den är alldeles död. Ja, då är en i zonen. Död. Jo. Men... Va? Vad fitta händer? Kasta in en granat. Nej. Shh. Vi är inte här. Åh nej. Vi är inte här. Åh nej. Vi är inte här. Vi är inte här. Nu är dörren. En till. Vi är inte här. Vad är helvete? Vad sa du? Elton, ungefär hur många meter är du ifrån mig? Jag tänker inte säga. Vi testar typ sådär. Säg till om du är nära. Oh. Det kanske var nära. Den här var på riktigt. Ja. Ingen ser mer i vattnet. Jag är en krokodil. Och jag söker efter nästa byte. Cowabunga! Oh. Så vem gav zonens teorier? Jävlar! Jävlar! Nästa framme. Nej! Lugnt om mig innanför zonen. Milton! Titta, jag är rädd. Cowabunga! Aj! Jag kan inte... Nej men David, jag kommer dö på riktigt.
Simma snabbare. Jag kan inte, jag kommer dö nu. Simma snabbare. Simma kan snabbare. Kan inte ha bandage i vattnet. Simma snabbare. Jag kan inte hjälpa dig, det är bara simma. Ja. Fittan att du tog i. Jag är inte långt kvar, kämpa. Kan jag reviva dig i vattnet? Åh, ja. Oh, nej, jag drunknar! Nej, men David! Just det, jag behövde syra. Var har vi folk? Om vi ska ha bilen länge så kan vi... Åh! Oh! Kör! Var fan kom han därifrån? Var? Där nere, där nere! Ligger där! Kör, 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 kör! Ligg inte still! Jag ligger inte still! Ja, slut på ammunition! David, har vi här i bilen? Det är inget alls i bilen. Jo. Jag tror han där var i huset här borta, så jag vet inte om vi får den så lätt. Inte här. Yes. Nu försvann han. Där. Jag körde av. Du låter så lycklig. Ja, jag körde av. Ska vi stanna och luta? Ja. Oh. Nej! Jag tror jag råkar skjuta dig i huvudet. Jag är lite osäker dock. Det är läskigt. Håll för öronen. Nej. Åh nej. Va? Vad i helvete? Jaha. Nej, ingen har sagt till mig att en C4 kan spränga genom väggar. Varför är det en tjej som står twerkar där? Vad i fittan? Vad i fittan? Nej, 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 nej! Jo, jo, vi tar det. Så att han... Jag går in i närstrid. Skynda. Jag har stekpanna, stekpanna! Ta han. Ja, hagelgevär! Han har hagelgevär! Yes, jag fick honom! Jag fick honom! Yes, stekpanna! Jag är död. Jag har en känsla att det här inte är en bra idé. Men ni inte förstör något. Nej, nej. Gick det bra? Vänta, nej! Aj. Okej, så man blir hjärndöd av att bli skjuten med den här.